Ja, men tack så mycket för det, Sofia. Nu sitter jag här med Felix Herngren och Petter Mazzetta. Och Felix blev ganska snabbt, som jag förstår, hooked på den här nya sporten Bodyflight. Ja, precis. Alltså, jag tänkte, och du, Petter Mazzetta, vi börjar med att prata med Felix. Får du liksom komma igång lite? Ja. För du landade från USA... Igår kväll. Igår kväll. Ja. Där du inte bara varit i USA utan även har varit med och tävlat i en ganska krävande... tävling. Precis. Mm. Men så Felix, om vi börjar med dig, ja, så känner jag att vi måste nästan så här titta på lite bilder vad det här är för någonting. Ja. Och så får du förklara, vad är det ska du jag ser? Ja, mm. det här är egentligen, förklarar du bättre, Petter, men det är en vindtunnel det här, alltså där man, mm, det är gigantiska fläktar under till. Och så är det här, det här är ju en liten del av tunneln, den är alltså 22 meter hög, tror jag. Mm. Visst är det något sånt där, va? Jag kan inte riktigt... Men det är något så här 20 meter. Men man jobbar ju mest då i det här utrymmet som är inglasat. Och då lär man sig alltså flyga med sin kropp. Så att det, kroppen är ju som ett segel i vinden. Så att det gäller då... Och det, varenda liksom kroppsdel blir en del av det här seglet. Och det blåser ju utav helvete där inne. Hur många sekundmeter är det? Alltså det beror på om man kan ändra styrkan där inne och bestämma vilken hastighet man vill ha. Då. Mm. Ja. Man drar på, det är en kille som sitter och kranar då på vindstyrkan där inne. Men det gör ju att man kan ju inte bara hoppa in och göra lite så här, utan det gäller att man spänner då kroppen ganska ordentligt. Så det är ganska jobbigt? Ja, det är stört jobbigt tycker jag. I början är det jättejobbigt när man inte har balansen, men sen så småningom om man hittar balans kan man slappna av mer i musklerna och då blir det så jobbigt. Så jag kan ju vara inne betydligt längre än vad Felix kan. Ja, så... Men du är också yngre och starkare. Men, men hur länge kan du vara inne då och köra? Nej, men normalpass är 2,5 minut och sen är man ute 2,5 och sen in igen. Så, men sen några gånger har vi varit inne upp till 5 kanske. Men du är inne i timmar, ja, i den där. Men jag har ju lärt mig att slappna av i kroppen. Jag behöver inte använda de här musklerna längre. Utan är du också en av de, jo, men det gör det väl, främsta. För fan. Du är helt svettig när du kommer ut där. Ja, det beror på vem jag flyger med. Men jag flyger med dig ibland så... Då är du svettig. Ja, ibland du är så orolig med mig. Jag svettig när jag flyger med dig för att du inte gör som jag säger. För du är hans lärare i detta, kan man säga. Ja, det kan man säga. Ja. Ja, han är duktig som hältkotta. För att där inne, man måste ju då vara symmetrisk. Eller blir man lite osymmetrisk med någonting, då börjar ju kroppen vrida sig. Petter kan då till exempel peka och greja med olika saker. Men det man då inte förstår förrän efter ett tag är att då vickar han lite på foten när han sträcker ut fingret för att det ska bli balans i systemet, om du förstår vad jag menar. Ah, okay. Så man måste vara synkroniserad i sin kroppsform. Så att om jag sträcker ut en arm så måste jag sträcka ut ett ben för att kompensera det. Okay. Med lika stor yta då på benet som armen. Det handlar om yta exponerad mot luft. Ah. Det som trycker kroppen uppåt. Så att, Vad var det som fick dig fastna för det här då? Alltså jag hörde talas om att det skulle öppna det här stället i Sverige. Det är första som finns då och enda, tror jag. Tyvärr, men så bara kände jag, har ju drömt sen jag var liten om att flyga, det har väl alla gjort. Mm. Inte du? Jo. Nej, inte jag. Har du aldrig drömt att du flyger? Nej, ja. Va? Du måste vara ett unikt exempel. Men drömt det har man gjort. Men... Ja, precis. Och då plötsligt så står det i tidningen, du kan flyga själv på riktigt. Ja. Och då tänkte jag, det här är ju inte klokt. Så provade jag och kände bara att det här är ju så stört rolig grej och spännande och väldigt bra träning. Mm. Och så träffade du Petter också. Träffade Petter som är en väldigt trevlig och härlig kille också. Och man kan ju inte prata i den där tunneln för det är så sjukt mycket vind. Så att allt är då kroppsteckenspråk till varann. Ja. Så pratar man när man kommer ut sen efteråt då. Och då säger han, vad fan lyssnar du? Hör du inte vad jag säger? Eller förstår du inte vad jag menar? Jo, men jag försöker. Men det är ju så små grejer. Det kan vara så här, man ska svanka. Det är väldigt mycket man ska jobba så här, alltså ut med röven så att säga. Ja. Nu åkte myggen av. Men eller hur? Normal position är så här. Ja, normal vet jag inte om man ska säga. Så, att Nej, men det är mycket så. Du pratar mycket om ut med rumpan och svanka. Och... Ja, det beror på vad du ska göra för någonting. Självklart, men... Men alltså så här, det är hans brorsa går sig på konstsim och tar VM-guld i detta. Hur ser... läget ut för Felix inom det här? Alltså, ja, nej, men alltså ibland så briljerar du, det gör det ju. Men det är lustigt ibland jag sitter och debriefar honom och berättar liksom vad man ska tänka på så här, och så är det helt så här. Och så hör du vad jag säger? Nej, jag,
Nej, jag gör inte. Nej, men du, nej, men du, jag tror du tänker på fel grejer ibland bara. Liksom. Ja, ja, men det är klart. Men det som är så roligt med det, men också problemet är ju då att du måste tänka på varenda liten del av kroppen, hur den är vinklad och lufttryck och grejer. Och så börjar han vifta och säga att jag ska ha ögonkontakt med honom. Jag kan inte göra två grejer på en gång. Alltså, jag har redan 48 grejer att tänka men på. Men kanske det som är grejen också för dig då, att du kopplar bort allt annat. Ja, ja, men det, ja jo, precis. Ja, ja. Det är bra. Otroligt bra avkoppling det här. Det går inte att tänka på något annat än att flyga. När men vi ska flyger. Också kolla på lite bilder, för vi har lite bilder på dig, Petter. Ja, det här när du tar sig an, tar dig an det här. Mm. Vi tittar här. Vad är det vi ser här, Petter? Ja, detta är då från en tävling nu för två veckor sedan i Arizona som är med som kallas för Rebel Aces. Och det är ett format där det är, som är ski cross ungefär. Så det är fyra stycken som går ut i en bana samtidigt och ska ta sig i mål. Då. Så det är ungefär samma sak om man skulle kombinera Formel 1 och ski cross och fallskärmshoppning, så är väl detta någonting i närheten då. Men och ni har bara en dräkt på er här? Alltså. Ja, vi har en wingoverall som jag är med här också. Ja. Som man kan ta sig långa sträckor med. Ja. Så hur långt blir kan du ta dig med den där? Alltså från, vet du det? Har man räknat? Ja, det beror på vilken vinkel man har. Med, ja. Jo, med men kroppen. Maximala längden. Om du, för hur högt uppifrån hoppar du på den? Ja, precis. Här på denna tävlingen så hoppar vi från 8000 fot, vilket är 3000 meter? Ja, något sånt. Ja. Eller 2,8 eller vad det är. Ja. Och den här röken som man ser efter där, det är för att man ska kunna följa er då? Precis, som alla tävlande har en viss färg på röken då. Och så man, det är jättespännande. Man står på backen och så ser man vem som är vem och så ser man vem som ligger först. Och det är ganska tajt ibland och alla fightas liksom. Så det, men det vad händer om man krockar då? Ja, det är ju inte så käckt. För ni är ju ganska nära. Ja, det var faktiskt två stycken som kolliderade nu när vi tävlade för helgen. Och det blev en lycklig utgång och fick en blåtira. Förra året när jag tävlade i detta så då var det en kille som flög in i min knytnäve och bröt två revben under flighten. Så det kan vara... Flyger man så här Stålmannen? Nej, du flyger så. Ja, man flyger så han flög in utåt. Bakifrån in i din knytnäve? Ja. Eller vid sidan, han kom in på sidan liksom och träffade knytnäven här. Oj. Så det kan ju hända, så man får ju liksom hålla ögonen öppna så att säga. Det går fort och det är lätt att få tunnelseende liksom. Ja, jag tänker att man ska svimma när man är där uppe, men det är kanske inte... Nej, alltså det är många som liksom frågar hur det, liksom, hur det känns. Ja. Man är så mycket inne i zonen så att man tänker inte så mycket på... Man tänker på sin uppgift och man ska förbi de här portarna och man ska... Var så snabb som möjligt. Liksom. Det är bara det. Men hur farligt är det då? Alltså, jag vet inte om man ska lägga det på en skala 1-10. Liksom. Jag vet inte vad det är. Allting är relativt. Det beror på om jag är helt ny och ska upp och fightas med fyra andra wingsuit-flygare. Det är klart det är farligt. Men nu har ju, har du livförsäkring? Det är... Vad är premien? Det talar vi om hur farligt det är. Nej, precis. Jag vet faktiskt inte om jag har livförsäkring. Men, du vet? Då har du inte det förmodligen. Nej, det har jag inte. Vet, om du inte vet. Kanske min fru kanske har lagt någon livförsäkring. Men är du sugen på det här och liksom ta det steget? Vi snackade om det lite förra nu i våras. Gjorde vi det? Inte om wingsuit, men jag ville att du skulle börja hoppa. Hoppa fallskärm, ja. Ja, men det skulle jag nog vilja göra. Men jag skulle ju trippelkolla packningen då, tror jag. Alltså att jag vill ju inte vara med om olyckor. Men hur ofta sker olyckor med fallskärm? Alltså att man får en felfunktion på sin utrustning, det händer ibland på inom fallskärmshoppning. Men vi har två stycken skärmar. Vi har en huvudskärm och en reservskärm. Ja, och sen, det är ju också sån här base jumping. Där har man ju... Ja, där har man bara en skärm. Men grejen är att den packas på ett särskilt sätt. Den packas precis som en reserv. Så att den kommer ut. Det finns inte att man slänger eller som att man drar skärmen och att ingenting kommer ut. Det händer, men det då men ja, du sa det så. Nej, men ja, det har eller om vi säger så här, det har hänt. Men om man kollar sin utrustning så händer det. Man kan minimera alla risker jättemycket. Ja. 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 Och sen när du förstår hur allting funkar då när vi tycker att barnen slutar på dagis då kanske jag provar. Ja. Men kan ni inte hänga kvar lite så snackar vi färdigt med detta i köket. Absolut. Jag är faktiskt nyfiken på detta och i köket så ska vi också förstås få smaka på Mattias adventsmeny. Vi är tillbaka alldeles strax.